Men vad fan är det? Alltså kudden är ju kvar här. Bara. Du kanske skulle ta och blöta händerna. Lite bättre. Oh my god! It's a big one! It's a big one, dude! I'm telling you, it's a donkey! Ah, Mikey. Oh, där! Det är lite spöböj i alla fall. Det är en liten sprattlare som bara... Ingen tankar på fot. Hoppas jag ser bra med med dina fötter och sen ska jag lägga in en text där det står Ernst. Och sen parerar vi upp så här. Så var det inte Ernst, så blir alla besvikna. Du ska skriva i... Skriva Fiske med Ernst. Ska jag skriva som titel. 100 000 träffar. Ja, direkt vet du. Ja, morsan och... Jag får vänta med på fisk. Ja, Dan, jag drillar ju fisken nu. Och kräfta. Men det var fel taktik. Det är roligt med lite annorlunda på fisk på. Lite bättre. Inte mycket bättre. Lite bättre. Nu kommer det upp. Vad lugn! Lite bättre. Ingen tankar på fot. Rappligt, sprattlig grabb. Jag ska gå fram och fixa det där. Ja, men det har ingenting med strömmen att göra. Men det är något chans som har blivit med strömmen. Men det är inte strömmen, för han har ström. Han snurrar bara och sen plingar han till. Men... Jag ska fixa det. Fixa det. Sen vilket... Snyggt. Vilket problem det var där. Bäst nu. Koppla mojo man nu. Reparera båtar. Langa fisk i höger. Kolla, han spottar. Spottar nors. Spottar ganska bra vet du, visst du? Ja, det är det. Och där
bättre. Vågar du inte säga bättre eller? Pro angler of the year. Ja, kan man få mig. Fallet. Ja, det största för idag för mig. Trögt har det varit. Trögt skatan har det varit. Mycket tusen bröder. Hon får lite annorlunda färg när hon ligger i livewell nästan. Vad har du kört med för beten då? Vad funkar bäst hittills? Små jerkbait, strike pro. Den varianten. Det är väl det som funkar bäst på både id och borre. Har vi någon id i livewellen eller? Nej, de fick gå tillbaka direkt. Toppen för idag. 33-35 kanske. Nu är det bara en massa avföring kvar. Och stenarna, hur ser de där? Kan vara bara nej, lite edda. Lite edda typ det där va? Skarpligt. Men vad fan är det för något? En brax eller? En brax eller en skit? PB? PB är båten. Nej. Ska jag ha hårdare kan du förnyttas? Det är BB. Stora bidrar. Ja, det här är ju en räckfisk alla gånger. Ja, plöts. Idfisk av Johansson. Nej! Det är bara väg att mäta. Ja, ja. Det var tung. Det är synd att det inte var en abborre det där. Ja. Där. Hur fan håller man så här? Jag tror jag får med ett ord. Did he make it? Ja då. Ja, det hade jag fisk. Oj, förlåt. Eller, han är det. Den är i till va? Ja, den är övriga. Där är man i. Vad fan är det? Där var den i. Det var större. Idiot alltså. Det här är skitbra, för det där är bra material till. Det där dog kameran. Perfekt. Hello. Så vad är tekniken för iden då? Ingen aning riktigt. Faktiskt. Den har bara fiskat lite för kameran. Det går då Robert för oss. Ja, det går bra. Det fiskar jag filmar. Det är så det ser ut. Jag väntar fortfarande på att ni ska leverera riktigt ordentligt. Men jag tror du känner lite press där. Levererar ju duktigt för fan. Ja, nya arter.
Vad fan, ja, det är sant. Men vill du se en fet abborre nu, grabbar? Kommer nu. Jag tror på det. Kommer nu. Nu har du fortfarande på den här sjön, eller hur? Ja, det är nya vatten. Nya vatten. Roliga vatten. Roliga vatten. Titta, här har vi inte ens varit någon gång. Jag ska vi prova fiska. Någon har mappat ut oss. Jassa! Oj då! Kan bli duktigt. Smälla duktigt, som man säger. Tror att kasta upp där, vet du. Och så ner. Båda två. Åh, oh, där! Han ger lite spöböj i alla fall. Det är ingen size. Dubbelugg! Det var inte så, han var inte slinkt idag i alla fall. Han vill inga riktiga tusen bröd, kanske? Nej, det var inte så. Bra. Bra känsla. Ja, men det är ändå liksom rätt schyssta borrar ändå. Bra matbit för mig. Ja, men exakt. Nu ser jag här, det var ett gäng som följde mig upp. Jaha. Bara. Det här är lite mer jävla namnhugg. Oj, kolla vad det är för. Bäsch. Jumman. Konstigt att en sån där bara står rakt under. Oj. Dropshot. Vertical. Då är det tvätt. Oj, oj, oj. Oj, oj, så. On fire! On fire! Kämpigt! Snyggt! Jag tycker det är intressant att se hur stämningen ändras helt och hållet för er. Oj! Våva! Ja, kan det vara en kapel? Prattla så in i helvete eller vad? Nej. Det var en snittstorlek. Ja, eller? Nej, det är samma sajt som du har, tror jag. Lite mindre. Har du det toppen? Bäslänning! Bäslänning! Öppnar! Min är bästa idag. Den här är tung. Jag har ju en chans.
Där. Nej, släpp det. Och hugg igen. Där. Det här är lite tyngre. Det är inte så död än eller så är det en gädda. Och den fina abborre. Oj. Åh jävlar. Där är över 45. Ska vi ta kortet direkt? Det var också fin abborre. Jävla bäste. Nej, han är inte jävla superbra. 45 är det. 45. Men han har liksom... Ja, det är... Ja, ge han en riktig... Finns han på lodan? Jag såg han simma ner ut. Ja, det där är sjukt det där. Fan! Och på film också! Det där är sjukt. Jag är jävla glad för din skull, Pelle. Wow,